Välkomna till Troy, A Total War Story. Och det första jag vill säga, det är att om det är den 13 augusti när du tittar på det här, dra bara till Epic Store och skaffa spelet gratis. Kostar inte en spänn och du får behålla det så länge du vill. Nu när jag har sagt det så hade jag tänkt att vi hoppar väl rakt in och vi börjar väl med Achilles som är en levande legend. Han måste fortsätta slåss för att vara lycklig. Och han är också väldigt hetlevrad, det vill säga att hans känslor kontrollerar inte bara honom utan kontrollerar även hela fraktionen. Så det kan faktiskt vara ett intressant sätt att spela på. Vi kör normal. Och så givetvis advisor help ställer man alltid ner på minimal. Egentligen så borde man stänga av det helt och hållet, men vi kör på det. Så vi sätter igång som Achilles. Eller Achilles som vi nu ska snacka svenska. Or do we plead divine influence to justify our foolish choices? He's taken her! He's taken my wife! You've risked the safety of Troy. Troy is my home now. You have my oath, brother. She will be returned to you. Brother, I can fight. Go, seek shelter. There'll be plenty of fighting ahead. Helen's flight was a grave wound to Achaean pride. King Menelaus will have his revenge. And his brother will have his war with Troy, just as the gods intended. Achilles, son of Peleus, står redo i... kan inte ens uttala det där. Swift-footed Achilles, there is only one response to Queen Helen's abduction. And that is war. Brother, your foolish passion has doomed us. King Agamemnon of high-walled Mycenae must avenge this insult to his brother. You are the ultimate warrior, king of Theia, and commander of the Myrmidons. Glory in battle is my god-given fate. Your ally, King Lycomedes, rules the Isle of Scyros. As a boy, you were sheltered in Lycomedes' court on your father's command. Now you must protect the old king in turn. Heed both threats from enemies like the Elopeans and opportunities that come your way through friends such as prosperous King Oeleus and his son Ajax the Lesser. The independent Thessalians could be a bulwark for your western flank. Keep your courage, lion-hearted Achilles, for you know well that fortune favors the bold. Det här kommer bli intressant. Vi får se om vi hamnar i ett tält och är mycket sura. Det skulle ju sannoliken vara troget historien om inte annat. Så, vi ska tydligen besegra en armé som tillhör The Elopeans. Så jag kan bara anta att vi är i krig med dem. Vi har Champions of Agriatiska springare, lätta svärdsmän, unga spjut och spjutkastare. Så vi antar att det där är en fientlig armé, så vi anfaller den med en gång. Vi är ju trots allt Achilles. Och givetvis så slåss vi på slagfältet. Vi startar
att placera ut våra män. Vi har en väldigt liten styrka, men förhoppningsvis kommer den att räcka till. Vi låter våra spjutkastare leda det hela. Och Achilles kan få stå i täten för sina män. Jag tror inte han skulle vara kivas någon annanstans. Vi kommer skicka fram våra spjutkastare för att skärma av våra enheter först, så att vi kan störa dem och förhindra dem från att ta upp en vettig formation. Samtidigt så kommer jag att placera Achilles med sitt infanteri här, så att fienden kommer behöva ta en omväg via skogen i händelse av att de känner sig för att anfalla oss. Just nu så verkar det dock som att de lämnar initiativet till oss, vilket egentligen är idiotiskt av dem. Därför att det är de som har det numerära övertaget, ser det ut som. Det verkar dock som att de håller på att åtminstone svara på mina handlingar. Och det är åtminstone intressant. Vi får se om vi... De har några stenkastare här. Eller rätt sagt slingers. Slingers är lite svårt att översätta. Alltså, på ett sätt och vis så är det slangbälla, men på sätt och vis inte. De här männen kan... Nej, de är inte riktigt trötta ännu, så vi kan fortfarande låta dem... Vi försöker... Den här enheten består av yngre soldater, så det är min förhoppning att om vi kastar lite spjut på dem så kanske de blir tillräckligt provocerade för att komma ut och slåss. Japp, fienden slingers besvarar elden. Då är det dags för oss att dra oss tillbaka. Fienden slingers kommer förhoppningsvis ha svårt att hålla samma takt. Jag behöver stänga av skirmish mode för att de ska lyda. Så. Där har vi en fientlig hjälte, så honom ska vi hålla oss borta ifrån. Vi kan... vänta nu här. Vi låter Achilles stå kvar där, så skickar vi helt enkelt mina spjutkastare att fullständigt retirera. Fienden har antagit vår utmaning. Men de verkar också vara fast i strid med fiendens hjälte här. Jag tror faktiskt att fiendens hjälte kommer kunna lyckas binda dem tills dess att anfallet påbörjas. Så för att avlasta våra spjutkastare så ska vår armé engagera fiendens armé. Eller sagt, den delen av fiendens armé som... Och de får anfalla rakt fram. Gå runt. Omringa dem. Sådär ja. Omringade. Mycket gott. Våra spjutmän håller på att förlora, men det är okej. Enda saken som inte är riktigt okej med den saken är att jag hade litat på att de skulle hålla flanken så länge. Okej, här har vi fler fiender. Modige Achilles får anfalla dem. Och ni får vända för att anfalla dem. Ni får anfalla era gelikar där. Förfölj inte. Vi behöver... Sådär. Gå runt och anfall från sidan. Ni, om ni har bestämt er för att ni vill delta i striden igen, så kan ni... Okej. Slåss mot fiendens kämpe. När vi slagit fiendens hjälte så kommer förhoppningsvis fiendens
armé att falla. Men det innebär inte att vi kan glömma resten av vår armé. Just nu så har vi lite problem med... Okej, vi har lyckats skicka iväg fiendens slingers. Återvänd till striden. Slåss. Det är alltid lite vanskligt att kasta spjut mot. Victory is close enough to taste. Fiendens hjälte springer sin väg, vilket gör att fiendens armé inte riktigt känner sig så där jävla modig. Striden hade kunnat gå bättre. Vi har tagit förluster. Men den... Vi kan ju alltid försöka... Ja, ge lite exempel här. Vi kan omringa och fullständigt förinta den här enheten med... spjutbärare. Så vi gör det. Bara för att visa resten av armén vad som händer om de stannar på fältet. Nära, men det sköt ingen hare. Vi vann visserligen, men jag skulle säga att med tanke på att fiendens hjälte lyckades fly och våra egna styrkor tog förluster, så kommer vi ha svårt. Jag tror att vi rekryterar de som vi tillfångatog. Vi lyckades att... yes, men då fortsätter vi helt enkelt. Vi behöver tydligen rekrytera fler enheter. Det verkar som att en av fiendens hjälte föll i striden i alla fall. Och vi återvänder för att rekrytera fler enheter. Militia, Young Spears, Spearmen och... Jag vill ha några slingers. Och några spjutmän helt enkelt. Så får vi se om vi kan fortsätta orsaka förluster till a royal degree. Det finns inte så mycket vi kan uppgradera riktigt ännu. Vi kan dessvärre inte... Available degrees may be viewed on royal degrees panel. Ja, men det där är commandments, inte royal degrees. Fortfarande lite att vänja sig vid här. Yes, jag tror att vi rekryterar lite fler Young Spears. I can do that. Om vi ska slå fienden så kommer vi att behöva construct any building. Ja, men det kan vi väl försöka göra. Det verkar bara som vi kan bygga... Ja, vi kan ju fribygga här också, men... Military. Vi kan bygga ett spaningstorn där och sen så... Woodcutter's Lodge, så vi har lite grund för resurser. Vi ser till att ha åtminstone två battering rams. Och continue the siege. Achilles kan få lite fler
skill points, så han, vi väljer Blood of Heracles på honom. Han har inte så mycket equipment riktigt ännu, så. Intressant att vi kan faktiskt replace Achilles, men jag tror inte riktigt det vore det bästa för oss just nu. Så vi fortsätter helt enkelt. Fientlig agent på vårt territorium. Ah, där hade vi Royal Decree. Royal Decree är alltså ungefär samma sak som Research. Frågan är bara vart vi ska börja med. Jag tror att vi börjar med Treasure Hall. Så att vi har en stabil inkomst. Fienden har tydligen försökt att med retorik hindra vår armé, men det har inte riktigt funkat. Så vi gör som Achilles skulle göra och stormar staden. Start deployment. Vi har ingen grind där. Tanken är att jag ska dela upp mina styrkor och låta mina Aegean Runners och några andra unga raska män anfalla från andra sidan. Okej, då ser vi till att lätta spjutmän anfaller. Happ, någon parkerade tydligen den mot fel håll, men nej, det var rätt håll. Titta, det är en triceratops. Åh, det här var faktiskt lite intressant. Jag kommer inte ihåg om det här fanns i Free Kingdoms också, men jag tycker om att det finns en liten annorlunda sätt att se på striden på, att helt enkelt slå över till en översiktsbild så här. Jag hade helt miss, alltså det, jag vet inte hur länge en sån funktion kan ha funnits i Total War, men jag tycker om den. Light Swordsmen springer dit och det ska inte de göra. Det är ni som ska anfalla. Så kan Light Swordsmen snälla bete sig och inte bli påskjutna i onödan, så vore jag mycket tacksam. Jag ska bara kolla en sak, och det är faktiskt kontrollerna, om det finns något sätt att dölja toggle UIK. Och då kan man alltså stänga av UI:et så här och ta lite fina screenshots. Eller bara börja rulla mot Troja. Inte för att det här är Troja, för det är det inte, men enda problemet är ju att man riskerar att tappa det informationsflöde man faktiskt behöver. Fienden verkar roa sig med att kasta saker. Dessvärre så verkar vi ta rejäla förluster. Det är inte direkt våra tyngst befästa soldater som för fram murbäckarna. De här har i alla fall sköldar och pansar, men det har inte vår distraktionsstyrka.
Och det kan ta tid för oss att få vår distraktionsstyrka att komma runt. Jag menar, your warriors have spotted hidden foes. Bra. Då går de förhoppningsvis in i murbräckan och får därmed skydd från den. Knacka på dörren. I övrigt så är det ju bättre om fienden slösar bort sin ammunition på att försöka stoppa. Mycket bra. När man anfaller från flera håll så är ju den här förmågan att titta på det viset faktiskt väldigt bra att ha. One of your units has no more ammunition. Okej, spring in. Modiga Achilles, förbered eder och förbered era. Förbered spjutmännen för att. The enemy gates have been destroyed. Mycket bra. Storma in i staden och ta den från fienden. Fienden har en hjälte ståendes där. Upp på murarna medan ni ändå lever. Inte för att jag tror att ni lever sådär jättemycket länge till. Men vi behöver distrahera fienden. Övriga styrkor kan också röra sig in, men de får hålla sig på insidan av muren sådär. Den snabba avancemanget av våran distraktionsstyrka här verkar dessutom ha fungerat väl. Your hero is under attack. Achilles. Om det inte är för mycket begärt kan du anfalla fienden. Bara liksom den där schommen där borta. Unga spjut upp på murarna och döda alla ni ser. Upp på murarna och ta itu med dem. Fiendens hjälte verkar snarare vara mer skicklig på bågskytte än någonting annat. You have captured the gates. You should be honored, I say, to kill you. Are you done talking? Fienden flyr. Hades has claimed the enemy hero. Mycket bra. Det får bli vår gåva till den guden i underjorden. Lätta svärdsmän upp på muren. Resten av er håller muren. Vi kollar hur det går för styrkorna på andra sidan. De har fortfarande inte riktigt tagit sig igenom. De får faktiskt ta och skynda sig lite på den punkten. Annars kommer ingen ära tillfalla dem. Våra styrkor har lyckats ta muren. Vi skickar upp dem för att understödja Achilles vid tagandet av huvudpunkten. Händer så mycket på muren så jag ser ju knappt vad det är som händer, men fienden verkar ha en hjälte till. Men han flyr också.
Och vad roligare är, vi har tagit tonen, så förhoppningsvis så kommer kommer tonen att skjuta på honom åt oss. Ni fyra som är kvar, ni kan absolut röra er uppåt. Det verkar finnas åtminstone några lätta spjutbärare kvar som också är på väg upp mot staden. Vi får avdela våra slingers att genskjuta Young Spears här. Jag överväger nästan om vi inte ska kalla in våra spjutkastare för det också, men jag tror att jag vill ha dem för att understödja Achilles om det skulle bli nödvändigt. The enemy is trying to capture the gates. Ja, det får han inte göra. Okej, fienden har tydligen skickat förstärkningar för att hålla. Eller de har kommit ner från muren, vilket är ungefär lika illa, om jag får vara sådan. Achilles kommer anfalla dem ensam, men mina spjutkillar kommer förhoppningsvis att... Eller nej, vi håller Achilles för stunden. Vi har tagit en av... Ja, dessvärre är jag inte så förvånad, men... Vi skickar upp förstärkningar till... Vi skickar upp förstärkningarna hit. Och så får jag se hur det går för mina slingers. Men det borde inte vara något problem egentligen. Jo då, de håller på och lurar bort dem. Achilles? Anfall! Understöd Achilles till varje pris. Det krävdes inte mycket. Lite lätt infanteri sådär bara. Låt dem springa om de nu vill. Vi håller här så länge. The enemy has lost a victory point. Ja, frågan är om det var den enda. Antagligen inte. Men det är också därför som jag siktar på att försöka hålla fienden här. The foe is capturing your victory point. Ja, det får de ge fan i. Det här kommer inte bli snyggt. Ja, ni får ta er upp dit igen om ni anser er klara med allt annat. Victory is close enough to taste. The enemy stronghold will soon fall to you. Vi har redan tagit det. Det tog en hel del förluster där alltså. En hel del. Men jag tycker ändå att det fungerade bra i slutändan. Vi tog fiendens stad och det var viktigare än våra soldater i det här fallet.
Så där, då har vi tagit den staden som då kommer behöva repareras också. För att vi ska kunna använda oss av den. Achilles får både Fortunate och Daring. Vi kan kolla vad vi har Construction Available av Spaningstorn. Fienden hade visserligen en agent kvar, men det gjorde inte så mycket. Achilles har en mood swing, så han känner sig just nu lite arg och lite putt. Så Achilles, the champion. Vi får rekrytera fler unga spjut. Och helt enkelt vara redo för nästa del i kriget. Vi fortsätter rekryteringen av soldater för eventuellt anfall mot Serimfos. Okej, så vi behöver flytta Achilles till Aeoklos. Frågan är bara vart Aeoklos är någonstans. Vi behöver snacka med Chiron. Vi kan ju ta en titt här. Frågan är om vi får gå dit utan att... Ja, alltså vi har en stad där, Aeolus, men... Vem är det som äger Aeoklos då? För det känns som att vi behöver... Vänta. Kentaurer kan rekryteras i den här regionen. Ursäkta, men läste jag det där rätt? Kentaurer kan rekryteras. Sweet. Men jag vill fortfarande hitta jag vill hitta en diplomatskärm så att vi kan liksom fråga om lov. Magnetis. I hope Achilles will be reasonable. Non-aggression pact och military access. Det kan tänkas vara så att vi behöver muta dem lite för det. Får se vad har vi mest av. Vi har mest av food. Vi erbjuder 500 mat, 500 sten, 200 brons, 20 guld och 100 sten för det. Ja, de vill ha allos för det dessutom. Kan de väl få. Jag tycker om att det finns en make it work deal som liksom bara om du vill ha igenom dealen till varje pris så. Unsurpassed. Achilles får lämna sin armé. Eller nej, jag vet inte om det går att göra för honom. De erbjuder en massa mat, men vi kan inte acceptera. Vi har precis bytt bort Talos för att så nu har Thessaly beslutat sig
för att förklara krig mot oss, och Magnitis har också förklarat krig mot oss. Ursäkta mig, men vänta nu här. Var det samma personer vi skrev någon aggression pact med? Ja. Så samma personer som vi precis skrev en väldigt dyr non-aggression pact med förklarade precis krig mot oss. Fuck 'em. Fienden ska få smaka på Achilles vrede för detta. Det går liksom inte att de förklarar krig mot oss precis efter att vi har försökt lösa det hela med diplomatiska medel. Kan ju i och för sig vara så att krigsförklaringen var skriptad för att göra det enklare för oss, men om så är fallet så kunde jag varit utan det. Gå ut och se till att fegisarna kommer till oss. Det är en rätt stor fientlig armé där. Jag skulle föredra att slåss på fältet mot dem. Okej, okay, det där ser inte riktigt okej ut. Men det är liksom första timmarna av release. Så jag... Småfegisar! Kom ut och slåss! Annars tänker jag fortsätta kasta spjut på er. Vi skickar in våra ungtuppar. Och Achilles själv. Precis då fienden väljer att besvara utmaningen så kommer Achilles ungtuppar. Achilles, kan du skynda dig till att hjälpa dina män? Oh, even your insults are pathetic. Your hero is under attack. Det vore lite bortkastat om han inte var det. Anfall fiendens andra enhet precis bakom er. Ungspjut, anfall. Anfall. How did you even get this far? You waste fighting time. Your warriors are losing heart. En av fiendens hjältar verkar ha blivit nedkämpad. Fortsätt. Ställ upp resten av armén utanför. Bra, vi har en öppning rakt in i fiendens armé nu. Bra, fortsätt så. Anfall fienden i ryggen och ge dem ett helvete. Se till att de där tjommarna flyr.
Vi lyckas inringa fiendens spjutmän. Och detta är egentligen till en väldigt ringa kostnad. Våra Young Spears är inte riktigt de viktigaste enheterna vi har. Utan just nu så är de helt enkelt bara kanonmat. Achilles är inte riktigt som man tycker de här killarna är värda sin tid. Motanfall. Anfall rakt in i fiendeleden, understödda av Young Spears. Gott att höra. Slå mot dem. Skicka fram vårt elitinfanteri. Victory is close enough to taste. Avancera. Sons of Achaea, in good order. Awaiting orders. Eldende stöd. Moving up. Let's see blood. Massacre them. Anfall. Hjälp era bröder. Bra som. Ja, vi kan ju inte tillåta fienden att komma runt på den här sidan direkt. Vi sätter våra slingers på den här höjden så att de inte blir bortkastade. Nära seger. Det får duga för tillfället helt enkelt. This is what a legend looks like. Så, vi har tagit tillbaka byn som vi bytte bort. Men jag kan bara misstänka att det här kriget kommer att fortsätta ett bra tag till. Det här är... Nevermind. Vi syns...